Det här är vår andra hela dag. Vi kom hit i förrgår ganska sent och så hade vi 2 träningar igår. Och idag börjar helvetet med 3 träningar. Och här kommer man in. Och här finns det lite garderober och sånt. Sen går vi in till toan som ändå är fräsch. Så här ser det ut. Vi har hur mycket saker som helst. Så jag hade med mig 7 kilo necessär. Ni fattar ju. Det är liksom saker överallt. Här ligger vi och sover. Och här har vi ytterligare en massa skönhetsgrejer. Snacks. Så ska vi ut. Vi ser den fantastiska utsikten. Dock är det inte så bra väder idag. Men ändå så trevligt. Ja, vi bjuder in, men den åkte av. Vad är det här för? Okej, nu har vi fått lite frågor här på Instagram, så vi ska... Men gud, varför går det inte? Ska jag svara på dem? Jag filmade inte det, men vi åkte lunch direkt efter för att han slutade och nu ska vi ha vårt andra fotbollsmatch. Idag är det söndag och vi är helt redo. Nu har vi ätit frukost. Vi har satt på oss bikinin och vi ska gå ner till stranden och se om vi kan ligga och sola. Okej, nu ska vi åka till en galleria. Och vi har typ inte gjort någonting sen vi var på stranden. Vi har käkat lunch. Hela vägen. Kan man se vårt sista? Vi har kommit till en matbutik. Och de håller på att ta med Instagram-bilder. Alltså, kolla deras barnsula. Alltså, det är så mycket roliga saker här. Typ. Den här. Varför finns inte det här i Sverige? Typ de här har protein. De här ser jättegod ut. Det tror jag ska vara en sån. Eller en sån här tygkasse menar du? Ja. Kör inte dem. Ja. Jag vet. Okej, det här vi handlar. Hur mycket som är. Nu ska vi visa er allt vi har köpt.
Ska du visa din väska, Julia? Ja, du kan visa. Det var typ ännu finare på kamera. Ja. Kolla, den glittrar. Den glittrar. Jag måste öppna och smaka de här. Jag vet inte hur mycket popcorn var. Vi köpte vatten och sen hittade jag pizza. God morgon och välkomna tillbaka till en ny dag. Klockan är 9 och vi ska gå till behandlingsrummet och ta lite behandling. God morgon! Hallå! Alltså, min bus är där bak. Alltså, min blev lite bortmasserad. Det var helt kul, Johan. Det var... Så här ser tröjan ut. Strumpor. Och shorts. Nu ska vi bara ta det lite lugnt här på rummet. Och sen har vi lunch och sen ska vi åka till matchen. Men vi spelar inte förrän klockan 17 idag, så att det är ett tag kvar så att säga. Men nu ska vi bara ligga och chilla på rummet. Kolla Love Island eller någonting. I en halvtimme istället för att packa våra väskor, men det får man inte säga högt. Och nu ska vi åka.